Då kom vi fram till Ruben Nilsson då. Var det så? Ja. Och Ruben Nilsson, det var Stockholms bästa plåtslagare. Och han gav ut vanvördiga visor år 1935. Men han fick liksom inte kredit för sina visor förrän 1964. Och min äldste son, han heter Ruben, om man kan undra varför. Det var då Fred Åkerström gjorde succé med Ruben Nilsson-visorna. Så att Ruben fick en ganska bra pension sen. Grevinnan hon satt i sitt fönster, hon satt i sin jungfrutur. I nattrock med gyllene mönster, då kommer en glad trubadur. Kom in här och spela en visa, min man är i främmande land. Din skönhet min fru vill jag prisa, om du ger mig ditt hjärta och hand. Grevinnan hon vred sina händer. Min man han är borta min vän. Han krigar i främmande länder och kommer väl aldrig igen. Kom in här och spela en visa, så sorgsen jag är i mitt sinn. Din skönhet min fru vill jag prisa, så sjung han och klättrade in. Han knäppte på lutan och sa det, att ge mig ditt hjärta och hand. Och runt omkring livet hon hade ett rosenrött sidenneband. Och tog hon och gav trubaduren att sätta kring lutan sin. Då hördes det steg i tamburen och greven själv frödig. Och greven han skramlade med svärdet och skrattade vansinnigt skratt. Och sa det min sköna, hur är det? Min nådiga, hur är det fatt? Och vem fan är den där figuren? Vad gör han vid grevens härd? Han pekade på trubaduren med sitt långa och blodiga svärd. Grevinnan som nyss hade dånat, hon sade: det är ju en narr. Och alldeles nyss har han lånat ett band till sin gamla gitarr. Det där låter fasen så troligt, sa greven och mönstrade hem. Och Rickard sa hon så roligt att du kom hem. Och jag så förlåt lilla flickan, sa greven och strök hennes kin. Men trubaduren han gick an och hängde sig uppe på vind. Liksom av änglarburen till ett annat och ställare land. Där svävade trubaduren i ett rosenrött sidende band. Tackar, tackar. Det är bäst att göra.